dags för skitparty i Östergötland. Det är Bladins maskinstation i Vårdsberg utanför Linköping som är ute och kör New Holland 8970 med tvindäck runt om. Detta är en riktig kämpe. Kolla dieselmolnet. Förare för dagen är Oskar Jakobsson. New Holland 8970 kom 1994. Traktorn tillverkades i CNH:s fabrik i Kanada. Motorn är en väl beprövad sexcylindrig turbodiesel på 244 hästar i originalutförande. Detta är en motor som lätt kan ge lite extra hästkrafter när det behövs. Matchvikten ligger på 11 ton och dragaren har en 18-stegad full power shift. Detta är en bra traktor för skitkörning. En New Holland 8970, årsmodell 00. För tillfället idag så kör vi fastgödsel, men en Samson Flex 16 med tvåstegsaggregat. Den rymmer 16 kubik, gör den. Här har vi hydraulspakarna. Så kraftuttaget sitter här, skjuter du bara upp spaken. Växellådan här, håller in knappen, skjuter den framåt eller bakåt, vilket håll du ska åka åt. Och för att växla upp så slår den bara i sidled, växlar ner slår den åt andra hållet.